Okej, jag är modig. Jag vill inte längre. Jennifer! Ja, för gode gud. Vi är tillbaka för att du ska visa hur modig du är. Ja, äntligen så ska jag få bevisa mig själv. För att jobba på Icefall.cool så är det viktigt att man är modig. Just det. Det kan liksom bli stora prövningar ibland. Mm. Och då gäller det att man är modig. Och det tycker jag du ska bevisa för mig genom att spela Depart! Oh. Jag har hört rykten om att det här spelet blev bannat. Nej. För att det var för verkligt. Nej, är det? Så vi kör igång eller? Ja, vi kör igång. Ja, jag kör. Okej, okay, så vi... Åh, oh, jävlar. Det är en... Men varför är det... Ska jag kunna lysa på någonting? Vad är det du är rädd för nu? Men det känns som att det glider ju fram nu. Ja, du går framåt. Ja, du går framåt i spelet och det gör dig rädd. Det känns ju än så länge fine. Det går ju bra det här. Det är lugnt, Jennifer. Borde jag kolla bakåt? Nej. Vad tänker du? Jag tänker att det är väldigt mörkt ju. Och det... Ah! Är det något som smyger ut ur dörren? Det är en dörr. Bara. Ja, men jag tänkte att så här, det här såg ut som att den var lite öppen. Förstår du hur jag tänker då? Det är en dörr, det var en skugga på dörren. Ja, men det är skuggan så obehaglig ut. Shoot! Ja, men hur då? Har du ingen pistol eller? Nej. Varför har du ingen pistol? Nej, men borde jag ha det? Hur kan du gå in i den här situationen utan pistol igen? Men hur ska du försvara dig själv? Men jag vet väl inte vad jag behöver. Det är som att du vill bli tagen. Det vill jag inte. Jag vill verkligen inte det. Där finns det någonting. Okej, låt oss se då. Här kan jag göra något, ser det ut som, eller? E, kanske. Ah, okej. Okay. Vad händer okay, nu då? Jennifer, nu blir det rött. Oj. Nu satte du på liksom hard mode. Nej, det gjorde jag inte. Eller? Men var... Nu, jag behöver ju... Där inne, kanske. Mm. Kan jag komma in där? Där är pistolen! Men hur kommer jag... Ta den där, Jennifer! Ja, men jag kan inte gå in där! Vänta. Jennifer! Hur går jag in... Evil! AFK! Eller? AFK. Vad betyder det, Jennifer? Jag vet inte. Vad tror du att det betyder? AFK. AFK. Ass. Jennifer. For. Vet inte. Men du är ju en gamer. Vad tror du? Det är en gamer-term. Vad tror du att det betyder? After. First. Vad var det sista? Så nära. Så nära. After first kill. Ja, Jennifer! Va? Är ja. Det? Oh, jag kunde det! Du kunde det. Jag kunde det. AFK. After first kill. Så som man alltid sagt. AFK. After first kill. Det känns I meet som you att after AFK. Jennifer! Jag gjorde det. Jag snuggade på ett hjul. Ja. Nu vill jag att du ska se till att det blir AFK. Okej. Ta den då. Ja, men jag... Okej, jag har den. Du har Springfield någonting. Det är som med Homer Simpson. Vad är det som sker? Vänta, jag kan inte... Jennifer! Fan, det gick ju någonting där. Vänta, vad är det jag ska göra nu? Du ska gå... Gå tillbaka bara. Men var är jag? Jag fattade... Det var så här. Jag fattade inte vad det här var. Jag fattade inte att det här var min arm med pistolen på. Jag trodde att det här var någon slags kropp som låg och hade någonting på huvudet. Jag förstår inte. Men nu är jag på banan igen. Det här kommer bli en lång dag. Nej. Gå och skjut på den där nu. Så. Bravo. Okej, in här då. Kom igen, oj, det är blod här, Emil. Mm. Eller är det rost? Vad är det för skillnad? Ja, egentligen. Close. Jag får tänk på hur mycket ammo du har. Jaha, måste jag ta hänsyn? Nej, du kan inte bara skjuta hej vilt. Nej, men jag vet väl inte. Här, kanske? Men... Nej. Nej, men jag behöver bara kolla ifall jag kommer in i det. Men tror du att man öppnar alla dörrar genom att skjuta? Fuck! Nej! Jennifer! Nej! Var är den någonstans? Jennifer! Vadå? Fokus! Vad är det? Vad är den? Det var en lampa som gick sönder. Åh fy fan. Är det hit? Här är ner. Ska jag ditåt eller ditåt, Emil? Ska jag hitåt? Det känns som en jättebra idé att gå ner för en trappa just nu, eller hur? Tycker du att det känns som en jättebra idé? Nej. Okej. Men varför ljuger du för mig? Jennifer, jag vill bara att du ska få din första AFK. Ja, det vill jag också. Och kolla där, Jennifer! Vänta, det är någonting där! Fuck! Vad är det där? Jennifer, gör någonting åt dig då, Jennifer! Men... Jennifer, gör...
Nej, jag har slut på ammo nu. Du har slut på ammo. Men oh my fucking god. Bra jobbat, Jennifer. Men hur ska jag hitta ammo? Var det värt att skjuta på alla dörrar eller? Ja, men nej, det var det. Nu i efterhand var det kanske ingen jättebra idé. Åh, kanske är snäll, Jennifer. Åh, fy fan, vad äckligt. Men kan jag inte reloada på något sätt? Jo. Jo! Ah! Jag kunde, Emil, jag kan. Du kan. Jag är en gamer. Shit. Get that AFK. Get that AFK, boy. Men var det ingenting mer jag skulle göra här? Du kanske ska ner för trappan ändå. Här är den. El trapo. El trapo. Men jag kan ju inte se någonting. El trapo. Är det meningen? Att jag inte ska se? Too dark. Ja, det går okay. Inte. Ja, men då ska du till höger då. Det fanns fler ställen att gå på, tror jag. Då ska vi se om vi kan se en liten ficklampa här någonstans där. Du kanske kan plocka upp ficklampan som låg där inne. Va? Var såg du ficklamporna någonstans? Där inne. Det ligger, du ser att det är någonting som lyser där, Jennifer. Ja. Ja. Det där? Ja. Vad är det? Nej men vad är det för något? Kan jag ta den? Emil! Oh! Jag är Jennifer! Fuck! Och fy fan, nu är det ännu äckligare nu när jag ser den. Mm. Ännu närmare. Så nu ska du antagligen ner för trappan då. Vi kan kolla runt lite här också. Se vad du missar. Ja, just det. Nämen. Här är ett skåp. Vilket vackert skåp. Den kanske du kan ta med dig hem, Jennifer. Fint. Kanske kan plocka den. Du kan flip it, Jennifer. Flip it. Flip it. Flip. Åh, oh, jävlar. Flip it for men profit. Flip it. Men hur ska jag flippa den för profit, Emil? Ja, men du tar den gratis och säljer den för pengar. Just ah. Flip it for profit. Oh. Eller, vad tänkte du? Att du skulle liksom, ja, men flippa den? Flippa den, ja. Alltså, fysiskt flip var det jag tänkte du ville att jag skulle göra. For profit. For tänk profit. Att du tänkte att jag ville att du skulle få någon att betala dig. För att flippa den. Var kom det ifrån? Var kom det ifrån? Var det du som gjorde det? Emil, var det du som lät? Den sprang! Jag såg den på skärmen, Jennifer. Var den där? Den sprang. Jag tror, Jennifer, ja. Att den sprang upp från trappan åt andra hållet. Okej, så den finns inte där nere längre? Nej, jag tror att det säkrast för dig att gå ner för trappan just nu. Okej. Men tänk om den står här vid sidan av! Åh, helvete! Åh, fy fan! Jennifer, men det är ju safe, för jag såg den springa åt andra hållet. Ja, men tror du inte att den kan komma tillbaka ner? Jennifer. Ja. Jag ljög. Den sprang åt det här hållet, Jennifer. Nej, gjorde den? Har du seriöst ljugit? Jennifer, menar du på allvar? Jag såg den springa ner. Nej. Här. Den är definitivt här nere. Nej. Just nu, Jennifer. Emil, nej. Var modig. Nej, men nej. Jag vill inte längre. This way. Det är någonting som andas. Är det jag eller är det den? Du kanske kan snurra på den där. Det låter som en hund liksom. Ja, det gör det. Okej, jag ska göra det flera gånger kanske. För nu öppnades väl första. Jag vet inte. Nej, det går inte mer. Jag behöver... kanske måste gå längre in då för att hitta fler. Ah, amen. Okej, okay. Ladda om kanske. Ladda om. Ladda om. Ladda om. Ja, ladda om. Jag tänkte såhär, ladda om. Jennifer, hur skulle du kunna få din första AFK om du vill in? Men jag gör mitt bästa. Oj. Vänta. Va? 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 Oh! Ah! Det är ett fosig, Jennifer. Jennifer! Gör det, Jennifer! Nej! Oh my god! Oh my god, vänta, vad ska jag göra? Oh my god! Åh, oh, jävlar! Åh, oh, Jesus Christ. Vad var det som hände? Jag vet inte, Jennifer. Jag fick som panik att jag blev yr. This way, snurrelidurden. Jag vet ju att ingenting läskigt händer här. Så nu är det ju lugnt. Här har jag varit. Mm. Det här kan jag ju. Oh my god. Nu är det ju här någonstans han kommer. Men nu ska jag vara beredd. Nu är jag inte rädd, Emil. Emil, jag är inte rädd nu. Nu, här kommer han komma när som helst. Bakom dig, bakom dig. Fart! Jennifer, Jennifer, skjuta! Skjut, Jennifer! Helvete, mig! Men hur? Det går inte. Det går inte att göra det. Du måste skjuta honom, Jennifer. Ja, men jag gjorde ju typ det. Okej, då är vi tillbaka en gång till.
Okej, men nu har jag ju gjort det. Nu vet jag, jag vet var, var han kommer ifrån nu, Emil. Ja. Jag vet att jag kan ju bara skjuta honom. Du ska vara faran, Jennifer. Jag är faran. Det är jag som är... Just det, jag... Han var inte där innan! Jag försökte räkna ut det, Emil, men det funkar inte nu. Det är inte du som är faran. Okej, nu vet jag att han kan också komma framifrån. Ja, och antagligen från vilket jävla håll som helst. Ja, så det finns inget sätt att förbereda sig. Du kan aldrig vara säker. Fuck! I am the predator. Ja, fast nu är dörren stängd. Ja. Jag tror inte det var det sist. Så, då är det ju lugnt ju. Ja. För där är han ju inte. Nej. Okej. Okay. Här inne kan han vara, men det gör ingenting. Ställ dig vid bänken och vänd dig om. Vänd dig om. Där, han kommer därifrån. Ja. Nu kommer han. Fuck! Du dödade honom! Jag dödade honom! Jag fick honom! Oh my god, det är han, Emil! Du dödade honom, Jenny. Jag dödade honom. Jag har ingen aning om hur. Inte jag heller. Det där var... Men I am the predator, Emil! Jag skjuter honom. Nej, gud. Okej. Okay. Vilken tur. Det där gjorde jag bra, Emil. Säg att jag gjorde det bra, Emil. Gjorde du bra, Jennifer? Okej, okay, bra. Tack. Här ligger någonting. Nyckel. Oj. Nukleitos. Oj, okej, okay, bra. Tänk om det var bara den. Ja, nu är det smooth sailing. Och att det inte kommer fler. Ja, exakt. Jag tror att vi ska gå tillbaka. Tror du det? Ja, och så det fanns ju någon dörr där innan. Här finns det ju ett litet galler. Just det. Det kanske du kan låsa upp nu. Där ja. Och då är det så ja. Yes. That's what I call a key. This way. Ja, det kommer runt. Men då kanske... Eller? Ja. Nej, nyckeln gick inte där. Nej, men kan du inte bara... Ja, jag kunde bara gå in i det. Som en vilde. Som den vildvittra du är. Exakt. Okej, eller? Jaha, han är på en pinne bara. Det är bara en mask, Emil. Det är bara en mask. Det finns inget oroligt. Där finns en till snurr. Bra. Nu känns det som att den närmar sig, för nu låter det massor. Här har jag ju varit. Ja, för du har ju snurrat på en till nu, så du kanske... Ja, monstret som var... Okej. Monstret som var här har jag ju dödat nu, så den borde ju inte komma tillbaka. Men det är någonting som grymtar. Fy. Är det monstret som grymtar? Jag vet inte, Jennifer. Oh my god. Nu går jag mot det. Det känns också jättedumt och jättefel. Fan. Ah! Bra. Penisshot. Bra, han är död. Bra, och huvudet. Bra, jävlar. Okej, men bra. Både huvudet och penis är no säkrad. More. No more. Okej, ladda om. När som helst kan de komma tillbaka. Men var inte det? Är det mer? Okej, det är öppet här nu i alla fall. Ja, men det är bra. Det var ju här han kom sist. Bra, Jennifer. Nej, men hur ska jag lösa det? Det kommer jag inte kunna lösa. Nej. Jennifer. Fuck!
Ta, döda, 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 döda. Nej, paus Jennifer. Inte paus. Det nu var det fel. Okej, okej. Skjut han Jennifer. Ladda om. Okej, så fort du hör det här klickande ljudet Jennifer, då måste du ladda om. Ja, men det är så svårt att komma ihåg. Nu händer det, det här är gången känner jag. Jag har det nu, bra, jag har det bra. Nu, där är han. Skjut han. Okej, ladda om. Kommer han? Det är nog en bakom det också tror jag. Jajamän, och han var... Bra Jennifer! Ladda Jennifer! Nej! Nej! Men gud, kom det en till? De är tre på mig. Jag tror att de går full loco i slutet alltså. Jag måste bara skjuta hejvilt runt omkring mig. Spray Jennifer. AFK Jennifer. After first kill. Okej, after first kill. You kill another one. Yes, I do. Okej. Nu kommer han. Det är de här big boys som är... Jag vet att han kommer. Bra, du fick han! Jag fick han! Jennifer, ladda om och vänd om. De kommer komma där. Här kommer de komma. Huvudet. Bra Jennifer! Ja igen! Jag fick den! Det kommer kom en till! Bra Jennifer! Jag gjorde det! Bra Jennifer! Jag gjorde det! Oh my fucking god! Du fucking gjorde det Jennifer! Jag fucking gjorde det! Du fuckade dem Jennifer! Jag fuckade tre stycken! Tre stycken på en gång. Jesus, tog jag! Jesus Christ Jennifer! Och jag fick ingen panik! Vem är du ens Jennifer? Jag är the master! Jag är fan rädd för dig! Vad fan är du för sjuk människa? Tre stycken på så kort tid, du tvekar inte ens Jennifer! Emil, jag är det inkabuss! Ingenting kan stoppa mig. Nej. Jag är inte rädd för någonting. Ja, nu slutar det. Det är ljust. Är det himmelriket? Är det? Okej, Huvudet Jennifer. Ladda om. Han dansar för. Ja, men skit i det Jennifer. Skjut han Jennifer. Ja, men jag gör ju det. Bli inte förförd av dansen Jennifer. Jag kan inte låta bli. Jag kan inte låta bli. Skjut honom. Titta på honom. Jag fick han tror jag. Eller? Han dansar! Eller, vänta, men... Varför är det... Oj! Du klarade det! Jag gjorde det! Gud! Grattis Jennifer! Jag gjorde det! Varför dödade han i slutet? Han ville ju bara dansa. Men du sa ju åt mig att döda honom, Emil. Jag sa inte åt dig att döda honom. Det gjorde du visst. Dansa med han Jennifer. Ta han i hand och dansa. Nu? Nej, nu är det ju för sent. Just det, han är död nu. Jennifer, du klarade det. Och någonting annat som du har klarat av, det är att veta om att vi har en podcast. Jajamän, en podcast i samarbete med Spotify som är exklusiv på just Spotify. Den heter Vad med Arizona Be Cool. Och det släpps nya avsnitt varje tisdag. Och det är ett fantastiskt bra ställe om man vill lära känna mig, Victor och Joel lite mer på djupet. Så Vad med Arizona Be Cool, endast på Spotify. Vilket är ditt favoritavsnitt Jennifer? Mitt favoritavsnitt är det jag var med i. Ja. Vad bra.